Nu ska vi prata om största och minsta värde. Och vad menar vi med det? Jo, vi menar funktionens största och minsta värde. Vilket är samma sak som y-värdet. Om vi ser på funktionen om den är utritad i en graf. Då tar vi ett exempel. Här har vi en funktion som är utritad. Och den går mellan den punkten och den punkten. Så vi har då ett begränsat intervall. Och vi ska ta ut funktionens största och minsta värde. Det vill säga största värde på y och minsta värde på y. Så om vi börjar med största värde. Då ser vi att här i den här punkten så är y-värdet 3. Och där är det största värde vi har. För att alla andra y-värden är mindre. Så det innebär att största värde är 3. Och minsta värde är det minsta värde vi har på y. Och ser vi här har vi det minsta värde. Det vill säga negativt 1. Så vi noterar här att största värdet, det är den så kallade ändpunkten här. Minsta värdet, det var där den här funktionen har sitt minimum. Det vill säga en minimumpunkt. Här är det en maximumpunkt, men det var inte största värdet. Så, vad kan vi dra för slutsats av det här? Jo, det största och det minsta värdet i ett begränsat intervall. Här exempel begränsat intervall. Det vill säga att x går mellan negativt 2 och positivt 2. Finner man antingen vid maximi eller minimipunkten. Här exempel minsta värde för minimipunkten. Eller i intervallets ändpunkter. Så här var ju då största värde var i ändpunkten. Så någon av de punkterna finner man största och minsta värdet. Och ett största värde, det kallar man för ett globalt maximum. Så den här punkten är den här funktionens globala maximum. Ska man då inte förknippa med maximumpunkt. Eftersom det här är bara största värdet, inte om det är ett maximumpunkt. Så det är globalt maximum. Största värde på den här grafen. Globalt minimum är det minsta värdet. I det fallet har vi det i den här minimumpunkten. Det här är globalt minimum, alltså det minsta värdet på funktionen. Men om man nu har en extrempunkt som är varken största eller minsta, som den här extrempunkten. Då kallas det för ett lokalt maximum. Vilket innebär att det här är då en maximumpunkt. Men det är inte det största värdet på den här grafen. Och därför heter det lokalt maximum. Nu ska vi ta ett exempel. Vi ska bestämma största och minsta värde. Det ser ut så här. Bestäm största och minsta värdet i intervallet där x ska vara större eller lika med 0 och mindre eller lika med 3. För den här funktionen f av x lika med x i kvadrat minus 2x. Och största och minsta värde, det vet vi att det hittar vi antingen i maximum eller minimumpunkt eller i ändpunkterna. Så först kan vi då ta reda på vad har vi för extrempunkter här. Då börjar vi med att derivera den här funktionen. X till kvadrat, derivera den blir 2x. Sorterat med 2x deriverar vi 2. Och för att få reda på vart när derivatan är lika med 0. Så sätter vi in att derivatan är lika med 0. Hur lika x-värden gäller det? Då får vi lösa ut vad x blir. Och om vi gör det så får vi att x blir 1. Så nu vet vi att det finns en extrempunkt x lika med 1. Men det kan ju vara bra att ta reda på om det här är en maximipunkt eller en minimipunkt. Och då gör vi en liten teckenstudium. Det är dels ett in vilket x-värde vi har, vad derivatan är för det x-värdet och hur funktionen ser ut. Och vi har, när x är 1, då är derivatan 0. Vad händer om vi tar ett värde som är mindre än 1, exempelvis 0? Är derivatan positiv eller negativ?
Jag sätter in 0 här. 2 gånger 0, det är 0. Så sätter jag upp en 2. Det blir negativ 2. Alltså är derivatan negativ. Och sen tar vi ett värde som är större än 1. Du kan exempelvis ta 2. Sätter in det här. Beräknar vad derivaten är i den punkten. 2 gånger 2 är 4. Minus 2. Det blir positiv 2. Alltså är den positiv. Negativ derivata innebär att funktionen avtar. Och sen positiv derivata innebär att den är växande. Och här har vi då en minpunkt. En sådan kurva som går så. Och då tar vi reda på den här minimipunkten. Vad ger den för värde på funktionen? Så vi tar x är lika med 1. Ger då. Vad blir funktionsvärdet när x är 1? Och då sätter vi in det i det här uttrycket. Får 1 i kvadrat så tar jag med 2 multiplicerat med 1. Och räknar vi ut det här så blir det då negativt 1. Så funktionsvärdet är negativt 1. Så nu vet vi vad minimipunkten har för värde. Det var den enda extrempunkten som fanns. Men vi måste ju kolla ändpunkterna också. Då tar vi det minsta värde vi kan ha. Den är x är lika med 0. Vad ger då det för värde på funktionen? I det här ska jag beräkna ut funktionsvärden x är 0. Så till x och 0 här så blir det 0. Och slutligen så tar vi då det maximala värdet på x. Det är 3. Och vad blir då funktionsvärdet? Vi sätter in här 3 i kvadrat. Så tar jag med 2 multiplicerat med 3. Och räknar vi ut det här så blir det 3. Och nu kan vi se vad är det största värdet av negativt 1, 0 och 3? Jo, det är 3. Så här har vi det största värdet. Och som vi ser så är det vid en av ändpunkterna. Och det minsta värdet, ja det är negativt 1. Så, då kan vi skriva svar. Att det största värdet för den här funktionen på det här begränsade intervallet är 3. Och det minsta värdet på den här funktionen i det här intervallet är negativt 1. Vi ska ta ett till exempel på största och minsta värde. Och det ser ut på följande sätt. Bestäm största och minsta värde i intervallet där x är större eller lika med 0 och mindre eller lika med 5 för funktionen y lika med x upphöjt till 3 så upphöjt med 48x. Och det första vi gör är ju då att ta reda på vad har det för extrempunkter eftersom största och minsta värde kan ju vara där den har sin maximum eller minimumpunkt. Så då börjar vi att derivera den här funktionen. X upphöjt till 3, det blir 3x kvadrat. Subtraherat med 48x, deriverar det så blir det 48. Och får vi ut vilket x-värde vi har derivaten lika med 0. Då sätter vi där lika med 0. Och så får vi då lösa vad x blir. Och då tar vi och dividerar båda leden med 3. Då får vi 48 dividerat med 3, det är 16. Och sen får vi lösa den här potensekvationen. Och då får vi två stycken lösningar, plus minus 4. Så en lösning är då x är positiv 4. En lösning är där x är negativt 4. Och här kan det vara värt att kolla på vilket intervall vi har. Positiv 4, ja det ligger mellan 0 och 5. Negativ 4, det ligger inte mellan 0 och 5. Alltså är den här punkten utanför intervallet. Så i våra fall är då vi inte intresserade av vad värde i den punkten är. Eftersom det ligger inte på det intervallet. Men då kan vi ta reda på när x är lika med 4. Vad för sorts punkt har vi då?
Är det en maximipunkt eller en minimipunkt? Då gör vi en liten teckenstudie. När x är 4, då är derivatan 0. Så vi tar ett värde som är mindre än 4, exempelvis 0. Sätter in det och beräknar vad derivatan blir i form av tecken. Och då ser jag att det blir negativt. Och sen tar vi ett värde som är större än 4, exempelvis 5. Sätter vi in 5 här, så får vi 5 i kvadrat, multiplicerat med 3, subtraherat med 48. Räknar vi ut det så kommer det vara ett positivt tal. Negativ derivata innebär att funktionen är avtagande. Positiv derivata innebär att funktionen är växande. Och det innebär att vi har en minimipunkt här. Så det innebär att vi tar och kollar för vilket funktionsvärde har vi på den här minimipunkten. För x är lika med 4. Då ger det att y är lika med, och så får vi sätta in 4 istället för x. 4 på 3, så 3 med 48 multiplicerat med 4. Och räknar vi ut där så blir det negativt 128. Så då har vi vilket värde minimipunkten har, det vill säga vilket y-värden har. Det var den enda extrempunkten som vi är intresserade av, eftersom den andra ligger utanför intervallet. Det vi då tar upp är ändpunkterna. Där det minsta värdet på x är 0. Och vi tar reda på vad ger det för y-värde. Sätter vi en x och 0 här så ger det y-värdet 0. Och sen tar vi det största värdet på x. Det är då x är lika med 5. Och vad ger det för y-värde? Jag sätter in x som 5 här. 5 upphöjt till 3. Så tar jag med 48 multiplicerat med 5. Så blir det minus 115. Och det är de här tre värdena vi har att välja på. Då ska vi ta ut det minsta värdet. Ja, det är negativt 128. Och det största värdet. Ja, det största av de här tre, det är 0. Och då kan vi skriva svar. Där vi har att det största värdet det är lika med 0. Och det minsta värdet är lika med negativt 128. Och då har vi svarat på frågan, vilket är det största och minsta värdet i det här intervallet för den här funktionen.